Hejsan, välkommen till en video här på min lilla YouTube-kanal. Hoppas att ni har bra råd i världen och mina YouTube-följare och allt sånt som ni vet själva. Jag tänkte att vi ska fortsätta med den här Grämstadsgrattis-hälsningen som vanligt på min kanal. Jag hoppas att ni gillar den när jag gör det. Idag är det faktiskt den 20 juni 2022 och det är faktiskt måndag då. Då är det en ny vecka igen, rätt skönt faktiskt. Idag faktiskt på en namnsdag som idag faktiskt. Så att jag vill säga grattis till Linda. Grattis på din namnsdag. Hoppas du får en fantastiskt bra dag ute. Om ni känner som heter Linda, skicka då en hälsning till henne. Det var nice när jag gjort det. Yes. Men ni får hålla så bra där ute i världen. Och mina YouTube-följare. Sprid mig kanal vidare. Fortsätt följa mig. Prenumerera och subscribe på kanalen för att se nästa video. Tjingeling! Hejdå!